Hallå där! Välkommen till GTA Lädermössan. UFO och Lädermössan. Ja, det är vår nya barnprogramserie, UFO och Lädermössan. Den här för läderlappen. Ja, just det. Den här fastnade du lite i. Ja, nu gick det hoppa upp. Nu ska vi se. Ja, men nu wall rider eller vad man ska kalla det för. Kan du gissa? Du kan aldrig gissa vad som hände sen. Tog det tvärstopp? Det tog tvärstopp! Jag måste stegra och se ifall det går. Vad är det här för hitbox? Men han cyklar av sig själv! Först har det... Nej! Wow! Kolla vart jag ställde cykeln! Jag ska kolla. I will check your cykel. Där står den! Va? Här inne? Där! Men kan du inte ta den? Jag vet inte. Oj, jo, det kunde jag. Och så hoppar du lite. För när jag cyklar upp här, då tar det tvärstopp. Och precis. Sen börjar jag cykla av sig självt upp. Jaha, det är så pass. Ja, det var jättekonstig hitbox på den där. Men det ser ju ut som en riktig superramp ju. Ja. Jag är sjuk och så. Det får bli ett väldigt kort avsnitt idag. Och vi har ingen plan. Nej, så vi... Det var lite roligt. Vi är på flygplan kyrkogård. Och vi har ingen plan. Vi ingen... För fan, det har vi inte. Jävlar, Jinx vore stolt över oss. Det är våran. Det här det är rätt coolt det här stället. Finns det inget mer sådär roligt hopp? Men alltså det tar ju tvär... Min... Bong. Bong. Det lät så när jag slog i den. Bara bong. Jaha! Är det därför den heter så? Jag tror det. Det var när man står i den, den bara bong. Ja. Då bara, nu vet jag vad den kan heta. Ja. Varför heter den andra grejen som den gör då? Ja. För den bara... Jag vet faktiskt inte. Nej. Hur kommer man på såna där ord som egentligen inte är det riktiga ordet? Ja. Och varför fastnar de? Är det någon? Måste vara någon som bestämmer. Hon röker. Hallå seniorita Maj-Britt. Vad heter de? Hon heter det här är ju Mary Jane. Mary Sue. Ja, Mary Sue är det. Hör du, rök inte! Oj, hon studsade två gånger på trappen. Jag vet inte, du såg väl inte det som jag gjorde, men hon, nej, hon var stel som en docka. Värsta uppercutten. Hon var stel som en staty och så studsade hon två gånger på arslet på trappen. Jag lovar att tänderna gick sönder när du klippte till sådär. Ja, det antar jag. Du var så här riktig uppercut. Den var... Mitt under hakan. Den var fin, va? Det var den! Den ska du ha eloge för. Jag ger dig en eloge. Jag lade tillbaka den sen. Ja, men jag skickar den på posten. Ja, absolut. I ett vadderat kuvert. Alltså vadderat till och med. Ja, det ska inte skadas på vägen till... på flygplan. Men, alltså, jag fan kommer inte ut med den här bilen. Här var ett litet hopp, men det var inte så mycket fart här. Och någonting som ringer på hopp, det har vi pratat om alldeles nyss. Ja, precis. Det här, kan vilket... du hoppa upp på den här alltså? Jag kommer inte jag fastnade här. Och trampade i luften precis. Jag stod en meter upp i luften och bara trampade. Jaha. Jag vet inte vad jag gjorde. Jag fastnade här någonstans. Jag försöker bara och komma upp här jag själv. Men jag tror nej, men nu ramlar jag. Nu är jag inne i jetmotorn. Ja, men det är trevligt. Det var jättetråkigt. Jättetråkigt heter det. Här kan man åka igenom. Här! Här har du stått. Jag kommer! Alltså, det är inte så spännande som det låter kanske, men det... Men en stunt alltid, en stunt! Ja, alltså, det är... Man kan komma över vingen bara, här. Jag ska bara ligga på den här vingen lite och mysa nu. Ja, jag står... Nu är jag på väg igen. Jag står här coolt på min motorcykel. Ah, okej. Okay. Jo, jag tänkte från min sida här... Nu hör jag någon som hoppar BMX här. Ja, jag försöker att... Jag sitter lite fast här kan man säga. Okej. Okay. Tur för dig att jag är så jävla cool på min motorcykel. Jag får nog backa ut härifrån. Okej, okay, jag ska prova själv här i alla fall. Om man kan... Ja, du är... Komma... Vi ser hur jag kommer in här emellan. Kan han sluta ramla av det jävla abret? Aberspektakel, kusinvitamin. Ja, gick och slängde igen gardin, vitamin. Här någonstans. Nej, vart... Det var här jag tänkte med lilla hoppet här om man kunde göra något kul. Vad buskar det var? Jag ser ju ingenting. Nej, jag vet inte. Vad fan? Men... Kommer jag ut och så ramlar du. Ja, jag bara, tada! Det är skinnmössan som väger över. Ja, jag blir framtung. Ja, jag kommer inte över den där om jag hoppar så här. Men du, jag tänkte du kanske, du som ändå har... Den där vingen där. Ja, precis. Ja, titta, det gick. Haha! Men du kommer ut därifrån va? Ja. Eller är du helt fast? Ja, vi får se.
Ja, det spörs. Spörsmål? Det spörs. Nu ligger jag här. Nu vet jag inte hur många gånger jag har legat. Nej, du får räkna på dina fingrar. Ja. En. Hur många barn har du för att börja där? Ja, här är båtar också. Det här ser ut som båtar som man skulle kunna sätta i sjön. Jaha. Fast de är lite smutsiga. Nu har inte jag någon motorcykel längre. Och sen är det en båtkärra här också, men båtarna ligger jämte. Hade inte du en cargo bob här i krokarna? Jo, det har jag. Kom och titta på min nya flygplan. Jaha, jag kommer. Ja. Tänkte om det kanske går att plocka upp en sån där. Titta när jag flyger. Titta, och jäklar, pappa. Du bara står och håller i dig för att det går så fort. Jag flyger. Kan man... Nej, jag kunde inte ducka ner. Jo, här, titta. Nu flyger jag. Shit, vilken vad heter det, RP-server vi är på. Ja, och nu är jag sån här åkersork, eller sån här som tittar upp. Surikat. Surikat, ja, precis. Nästan samma som åkersork. Ja. Här är bautarna. Bauta! De var bauta stora. Men nu är hon här igen! Eller det är inte samma, men det är hennes kusin, tror jag. Röker hon? Hon gör det. Det är gulbländ här. Ja, ah, gulbländ. Ja, ser du. Åh, oh, jäklar! Ska vara prins? Nej. Här kommer till. Vad sakta de springer. Kolla, jag kan ju liksom... Lunka. Lunka, sa jag. Ja, exakt. I fatt. De springer och tittar bakåt. Kan jag... Oj, jag missade. Vilken träff. Oj. Och jäklar, slog vi samtidigt. Han gled som fan, men inte sparka, det är ju sjukt. Men nu, ställ dig inte upp! Oh, jäklar, du tog han på returen! Han tog fram sin pistol, såg du det? Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Den ligger här. Jag sparkade till han i knävecken så han ramlade emot dig. Precis då sparkade du till han så han flög tillbaka igen. Okej. Okay. Det såg skitroligt ut. De här båtarna funderar jag på om man skulle eventuellt kunna... Eller den ena i alla fall, den andra är under taket så det blir lite svårt att få med... Typ putta ut dem i vattnet, eller? Ja, om det går att ta med cargo-bobben, den här röda. Men kan man kan väl inte röra dem ens? Jag vet inte. För det första så måste man ju kunna röra dem. För det ser ut som att den där båten i alla fall finns ju. Den blåa där. Ja. Den här har i för sig ingen botten. Ja, det är ju bra start om man har botten. Ja. Nej, det är ett statiskt objekt här. Ja. Man kan inte spränga den heller. Antar jag. Just det. Ja, om jag flyttar lite på min cykel så kan du få prova. Ja, jag skjuter. Oh! Den sprängdes inte, va? Nej, det gjorde den inte. Nu är det en gubbe här som vill ha en raket i sig. Ja. Ah, en... gott nytt år! Nej, det var en vanlig raket. Men jag har gått nytt år här. Nej, den är borta. Nu lossnar en bit av den där bilen jag cyklar på precis. Ena dörren lossnar. Jag får köpa gott nytt år här. Ja, det går att köpa dem, va? Ja, det tror jag. Jag är inte säker. Men vad heter de? Firework. Nej, heavy weapon kan det vara. Homing. Nej, ja. Jag kan inte köpa. Nu måste jag också titta. Inventory. Vad sa jag bosse? Vad sa jag bosse? Ja, du. Ja. Och man köper alla här på. Nu har jag fullt på heavy. Ja. Då ska vi se. Går vi av. Men jag har bara två skott. Ja, just det. Ja, okej. Okay. Jag tror att du måste typ gå in i ett mission eller ett GTA-race och köpa fullt. Då tror jag du får fullt. Ja, okej. Okay. Jag tror det i alla fall. Jag kan inte lova något. Jag försöker elda. Ja, nu gick det elda, tror jag. Jag eldar upp lite bevis här. Jaha. Får man se? Ja. Ah, är det en död kropp som har brunnit upp där? Inte nu längre. Kan vi... Nu är det bara en bit kol, ser du. Mm. Kom. Vad var det här nu då? Gjorde du någonting? Skulle du rita någonting? Skulle du rita något snuskigt? Så. Det är bra nu. Alltså, jag ser inte vad det är, men det är bara att tända på. Tutta fjutt. Vi kan rita något snuskigt här. Ja,
mycket har jag kvar? Ja, den är fullt, står det. Så, jättebra. Det här. Om vi gör en litet öga här så blir det en gubbe. Ser jag att en gubbe nu? Fast har ögat varit lite långt ner, men... Så, vi ser. Så. Här är näsan. Jag står på näsan nu. Jaha! Gör du? För ser det där du? Är... Det är en bong. Vad fin den blev. Ja, jag ska tända el lite. Tutta fjutt här. Fjutta tutt? Oj, nu... Kanske... Aj, nu skjuter du. Där, ja. Nej, det var inte jag som sköt på dig. Det var... Men var det den där jäveln? Han som jag sköt med flare gun. Jag sköt på hans boom. Nej, nu fick... Varför... Ja, han dog. Hur många gånger har man sagt boom i avsnittet egentligen? 3, 4 kanske. Räkna, skriv i kommentarerna. Ja, räkna. Hur många gånger sa jag boom? Boom. Boom. Undrar hur hon kommer att stava där på Instagram. Vem? Hon på Instagram. Ja, hon ja. Ja, just det. Bilderna. Ja, det är DDG-fans, ja. Ja, just det. Fans. Mm, det är 2S. Fans. Ja. Det känns som en... Såg du mitt bugghopp där? Nej, jag missade. Men jag såg att du flög upp. Även. Jag nuddade bussen och sen flög jag så här 12 meter upp i luften. Får jag se stycken. Igen? Gör ett nytt försök. Ja, jag kan inte lova något, men jag kan ju prova. Ja, gör ett nytt försök. Det var ett bugghopp. Fyra buggor, en Coca-Cola. Nej, det funkar inte. Nej, okej. Jag tycker så här det är roligt när man bara fast... Jag gjorde jag förut med att fastna i tak och sen bara... Pjong! Får jag rätt iväg. Ja, okej. I tak också. Ja, det var ett hål i ett tak och sen fastnade jag cykeln där. Jag tänkte fly lite. Oj, det var en sten. Sa du sten? Jag sa sten faktiskt. Här är en polis! När var det populärt? det är väl mest du som har sagt det till mig, så jag tror inte jag... Det är ju så här gammal Facebook-grej, väl? Ja, en tidig typ meme. Som... Var det en meme, kanske? Ja, det måste jag det vara. Bara sett det på Facebook. Du har ju gjort det till en meme, annars. Ja, precis. Det har jag gjort. Mm. Så vill ni veta vem skapar det, så är det jag. Jajamän, det är du som kom på det. Japp. Här är det ju fängelse. Börjar som arkeolog. Men det har varit mimare sen. Oj, nu är de där arga. Jag ramlade på mina skosnören, jag dog nu inte. Nu sover du. Sover du på jobb? Ja. Nej, jag pallar fan inte mer. Nu får det räcka, mitt huvud är så knasig bas. Är det. Så... det är knasigt där. Den snurrande här gula helikopter här borta, vad är det för någonting? Va? På marken? Jag vet inte, är det min helikopter som snurrar? Ja, men det måste det vara. Min korgobob. Rör sig den? Den snurrar på kartan. Snurr. Jaha. Det var som fasen. Det var som snurren. Ja, det har nog jag aldrig sett. Jag ska bara titta ifall det är den. Men jag tror det är min cargobob. Vart står den, min sann? Välkommen till min väg. Följ mig. Här ska vi på... Där ska du åka. Skulle vi över? Ja, här ska vi vara. Precis, det är jättebra. Du fan snabbare än vad jag. Du fan sjukt. Här är det höger, ska vi upp. Lite svårt att styra bara. Ja. Är det en cargobob här? Jajamän, det var det. Den snurrar inte. Nej, men det snurrar på min kitin. Är det en cargobob? Ja, snurrar det? Nej, då är det ingen cargobob. Cargobob. Cargobob, ja. Ja, nej, men fan, nu krossas det här. Ifall ni gillar videon så får ni jättegärna tumma upp den här fall. Men nu orkar inte min lilla sjukhuvud här längre. Jag är sjuk och bitter och trött. Sjukhuvud. Ja, det är också. Vi hörs imorgon. Det är något helt annat! Hejdå! Hejdå! Oj, den höll. Ja. Bepansrad. Ja. Oj, och så kraschar du istället.